Ja, dags för presskonferens efter matchen Timrå-Örebro. Välkomna Anders och Niklas. Du Niklas får börja att analysera matchen. Varsågod. Men jag tycker att vi inte riktigt mentalt är där idag vad det gäller att våga spela, ha den här balansen mellan att våga spela med pucken och spela rakt och snabbt och bakom dem. Som jag tycker kanske har varit en framgångsfaktor i många av de här matcherna tidigare. Tycker vi blir lite stolpiga i spelet och får ett lite långt lag och prata lite inför tredje om det. Där tycker jag det blir bättre. Jag tycker vi har vår bästa period i matchen. Det tycker jag är tredje perioden. Där har vi en bra känsla och vi har några puckar på mållinjen och vi får lite längre anfall. Sen tycker jag momentumet svänger över till Timrå när de får de här två utvisningarna och därifrån kan de vinna matchen tycker jag. Så att olyckligt att vi drar på oss de här utvisningarna. Matchavgörare i mina ögon. Jag tycker inte att vi gör någon helgjuten insats då, utan jag hade önskat att vi hade kommit ut med lite mera ska man säga, kaxighet. Frågor till Niklas. Är det ett mönster som går igen? Tycker du att ni inte riktigt vågar? Att det blir lite passivt kanske? Men kanske, men jag tycker vi vågar i tredje, då tycker jag vi spelar bra som jag sa. Så att, ja, jag tycker det är svårt att säga vad saker och ting beror på. Det är rätt många trötta spelare där ute och matcherna går lite i vågor. Men som sagt, jag tror att det här är ju... vi får en match 7 på hemmaplan. Det är ju liksom en fantastisk möjlighet för alla inblandade att få spela den matchen. Fortfarande att ta spelare kanske som vi kräver mer av. Jag tänker på Mattias Bromé, Abos kanske, till Serie med Larsson. Det är mer att kräva det. Det är klart att vi vill att våra ledande spelare ska vara med och hjälpa laget i produktionen. Tycker jag när de försöker. De har inte fått att lossna riktigt och det är lite olyckligt. Men som sagt, i den här serien är det en match kvar och då kanske det lossnar. Det lät på Simon som att du ändå hade lite åsikter om utvisningarna som dina på idag. Men jag tycker det blir en sån situation idag när vi trycker, som jag sa i början på tredje, så vi har några sådana liknande situationer vid sargen, de grabbar tag i oss och håller runt och så blir det en sån situation i våran zon och så blir det utvisning, så att det är klart att det kan man ju tycka är lite konstigt, men domarna gör ju sin bedömning och den bedömningen står ju och jag kommer inte kommentera det mer än så. Romé har ju varit i fokus de senaste dagarna. Hur känner du att han kan prestera på isen efter att liksom hamna så mycket i fokus? Jag tycker ändå att det här var ett steg framåt för han i prestation. Så att, i så fall har det påverkat han till det bättre. Fler frågor? Tack Niklas. Tack till Anders och Segen. Ja, tack. Jag tycker att vi gör vår bästa match här långt sett över 60 minuter. Vi har kanske varit lite låsta på hemmaplan tidigare, men idag tycker jag verkligen att vi släpper lös, spelar en bra ishockey. Kanske borde haft mer mål med oss efter två perioder, hitta vägar och släppa in lite konstiga mål där. Men fantastiskt imponerad över lagets insats och våra bärande spelare kliver fram och visar vägen. Och våra hårt jobbande spelare delar ut tacklingar. Det är precis så vi ska se ut. Så ser vi ut ikväll. Stolt över insatsen. Frågor till Anders. Buss, en tröjkupp då, hur påverkar det laget? Vad sa du? Buss, tröjkupp, det var blivit vita tröjor. Hussen, det syns att han är en gammal lagkapten, han har mycket bra idéer. Ja. Men är laget som bestämmer sånt där, eller hur funkar det när man Nej, det blir ju naturligtvis så, blir det ett snack mellan spelarna och ledare också, men Hussen har mycket bra idéer där, så att det är kanske han och kaptenerna som ligger mest bakom den idén. Hur var det att se Västra stå på slutsignalen? Nej, det är en fantastisk känsla egentligen från innan nedsläpp till efter matchen. Det är det här vi har längtat efter i Timrå, att få uppleva det såna här stunder igen. Och, nej, det är riktigt härligt. Fler frågor? Tack så mycket, grabbar. Tack.